God morgon denna fredag. Jag har en fullspäckad dag idag. Så jag faktiskt, trots att jag börjar svintidigt idag, jag börjar klockan 5, så har jag bestämt mig för att promenera till jobbet. Det tar mig typ en halvtimme. Jag ska ju köra min cardio en timme, 5 dagar i veckan. Så tänk om jag får gjort en halvtimme innan jobbet idag och en halvtimme efter jobbet idag, så blir det liksom lite... Det får jag lite mer tid efter jobbet än att jag ska åka hem efter jobbet och sen ska jag gå ut och gå en timme. Då kan jag bara gå hem. Jag kommer ju dock bara vara med mig väska med matlådor och grejer. Lite orolig för att jag kommer få ont i ryggen utan att gå och bära bland. Men jag har försökt packa ut så mycket som möjligt annat som jag inte behöver vara med mig. Men ja, jag har också startat morgonen med en incheckning till min coach. Eller jag har vägt mig och sådär. Så jag ska fylla i allting och skicka in till henne. Nu innan det är dags att gå, så tar vi en skön promenad sen. Alltså, det svåraste nu är ju nästan att klä sig. Cyklar jag så har jag ju en grej att jag liksom kan... Men bara hysta och alltså... Då kan jag lägga allting i cykelkorgen på vägen hem. Men... Ja, det är ju liksom lite svalt nu under morgonen. Jag vet ju med mig att när jag väl ska hem i eftermiddag så kommer jag kunna gå ihop shorts och linne. Så ja, vi får se. Jag kör en långärmad och så bara någon fleecetröja över. Jag brukar ha den här, men den är så himla stor. Om jag ska få ner den i väskan så. Ja, vi drar fram lite matlådor och letar upp en annan tröja. Då är jag på väg. Det är faktiskt ganska skönt ute. Det är väldigt mörkt, men det är inte så mörkt egentligen. Här. Ja. Jag tror att det är på mig ganska lagom. Jag kommer också kunna öppna om jag känner att det blir varmt, men det är lite... kallt just nu. Jag ska ju gå med den. Så. Ja. Och det är väl så här det blir. Jag behöver liksom hitta en planering så att jag hinner med allting jag vill göra i den här satsningen. Och ja. Det är en månad kvar till tävlingsdag, så jag börjar bli riktigt nöjd nu. Men vi hoppas på det bästa. Och det är så jävla skönt att det är varmt ute och det är ljust ute nu när man ska ta jobbet. Jag ska knäppa den här för att jag drack ingen koffein igår. Så jag misstänker att jag kommer få ont i mitt huvud. Så ja, lång skön promenad nu. I am home again. Och jag beställde ett paket igår. Och det var liksom inte akut för mig att få hem det, så jag... Ja, man kunde välja så här olika Instabox och Budbee och allt vad det var. Men jag valde Early Bird för att få det hem i brevlådan då. Och då var det så, ja men... 3 arbetsdagar eller något sånt där. Och sen beställde det igår eftermiddag tror jag. Fick det idag.
I morse kom det vid 1:30 eller 1:30 på morgonen. Så det låg i brevlådan nu när jag kom hem. Oh just ja, jag tänkte att det här är ju liksom inget jättekul för att det är... Den brukar jag snusa. Den brukar jag snusa. Oj. Lite sånt som har liksom tagit slut. Och den här, alltså älskar. Så därav beställde jag bara hem det. För att det är i sjunde på sista versen här hemma. Men när man går till... Vad är det här? Okej. Jag beställer från snusbolaget. När man går till kassan där så kan man välja några för typ så här 15 kronor. Och då tänkte jag att det kan vara kul att testa lite andra sorter. Så jag har fått bland annat den här. Koko. Jag trodde att det var kokosnöt. Det kanske är någon annan. Nej. Det här är mango. Sen har vi en Mighty Fresh. Antar att det är någon mintvariant. Det var nog den här jag tyckte såg ut som. Båda tyckte jag nog kände som kokosnöt. Ja, vad trevligt att prova det. Sen har vi en Loop. Tycker jag ju är goda. Det här är någon A Loop Experiment. Experiment. Loop Studio. Hot Peach. Så det kan vara kul att prova. Sen fick man med någon sån här. Jag tror att den är tom. Det står då. Rör inte mitt snus. Gör snusarnas röst hörd i EU. Så jag antar att det har något med EU-valet att göra. För jag fick även hem en sån här. I brevlådan. Och i paketet fick man även två såna här små godisar. Men nu innan jag käkar mitt mellis. Klockan är 11:50. Så innan det så ska jag fota lite är tanken. Och sen blir det gröt. Så jävla gott. Jag funderar på om jag ska... Och att handla ikväll. Jag handlade igår. Men jag handlade ju bara det jag liksom klassiskt får äta. Och imorgon är lördag och jag får äta ett fuskmål. Så jag funderar på om jag ska åka och köpa det idag. Jag kan åka och handla det imorgon. Men min tanke inför imorgon är att jag ska få med mig lite grejer till gymmet. Typ allt dessa. Det är min bikini, mina skor och mitt hår till tävling. Så jag kommer ha en del grejer så att jag vet inte om man pallar och går handla med allt det. Så jag överväger att göra det ikväll men det blir efter. Jag har gymnastik från från 4 till 5:30. Så det är efter det i så fall. Och sen... hem och fixa käk och sätta på naglarna. Det är väl det vi är mest taggade för idag. Ändå stabil stegmängd idag. Ja då. 85 000 denna veckan. Och då har jag ett... Jag har nog två. Jag har två kardiopass kvar. Men nu ska jag dra fram kameran och så ska jag fota. Nu är det så dags för lite gröt, så gott, och ett stort glas svartvinbärssaft. Min syster skrev precis, missa inte träningen eller sov inte bort träningen idag. För i onsdags hade jag tänkt gå dit men jag var helt slut. Så jag kom hem efter gymmet, käkade och bara... slocknade och vaknade en halvtimme efter träningen hade börjat och då var det ju lite kört. Jag ligger här i underkläder just nu för att det är 28 grader i min lägenhet.
Vet du, man fryser lite emellanåt. Jag vet att jag kommer äta upp den här gröten och sen kommer jag frysa, så att det är toppen. Men ja, jag ska väl typ bara lägga in bilderna i datorn. Och så ska jag kolla på morden i Sandhamn. Och käka då. Så, Så nu är klockan slagen. Den är 15:15. Jag ska vara där om en kvart. Så att jag behöver packa ihop mitt stash. Och dra. Jag tänker att vi ses efteråt, så får vi se. Jag tar väl med mig grejer så att jag kan åka och handla om jag känner att jag orkar det. Jag behöver nog oavsett vad jag... Jag är lite såhär, vill jag ha det eller vill jag ha det imorgon? Och oavsett så måste jag nog handla. Så förhoppningsvis har jag lite energi kvar efter träningen. Så ja, jag tar med mig grejer för att åka och handla. Jag är hemma och det som låter är min kära spis, för jag ska koka pasta här till middag. Så, jag orkade faktiskt åka och handla, men jag glömde av er. Men en Nutella är inköpt och jag har köpt pannkakor. Nu köpte jag kalkonbacon. Jag har köpt en kvarg. Jag har köpt en ost och jag har köpt två såna här köpte jag med tomater, för jag köpte de här igår nämligen när jag var hemma. Och de var så jävla goda. Så, så nu ska jag bara vänta 11-12 minuter här på att pastan ska bli klar. Och under tiden ska jag väl fixa med lite grönsaker och kycklingen. Och så ska jag försöka packa ner lite. Jag vet inte fan hur jag ska få med mig allt till gymmet imorgon. Jag ska se om jag kan packa fram så allting är färdigt imorgon. Dinner for champions. Nej, men det är så lyxigt att få käka pasta och kycklinggryta. Nu är klockan 6:30, så jag är superhungrig och ska egentligen bara käka, mysa och sen ska vi faktiskt sätta på naglarna i tanken. Jag hoppas att jag pallar det här ikväll. Jag har varit svintaggad på det, så att vi måste ju nästan göra det. Nu är jag lite så mätt och go och klockan är 7:00. Så jag tänker att innan jag har ju ett mål kvar att äta. Innan jag gör det, fan, jag kanske skulle skala ett ägg till när jag sätter på naglarna. Det kanske jag går och gör. Men jag har i alla fall kikat på en liten video kring hur man sätter på de här naglarna på bästa sätt. Jag har ju självklart de underbara naglarna. Jag tycker färgen är magisk i sitt skimmer. De kommer i en liten box. På boxen finns en QR-kod som man skannar då för att få instruktioner hur man går tillväga. Steg 1 är att trycka ner nagelbanden. Ding. Steg 2 är att fila lite på sin nagel så att den får lite struktur. Steg 3, använda rengöring för att ta bort damm och oljor och sånt så att det ska fästa bra. Sen har man då såna här små ark med tejp. Så att man väljer liksom en som passar sin nagels storlek. Klistra på den. Och sen trycker fast nageln. Very simple. Vi får väl se hur jävla enkelt det känns när jag väl ska göra det här nu då. Jag får panik. Jag får också panik på att jag kommer få panik på att ha naglarna. Att jag kommer känna att jag inte kan röra någonting i de här. Och de är enligt mina kollegor rätt svåra att få av. Så att jag kan inte bara ångra mig ikväll och ta bort dem. Jag har dock köpt såna här till. Det måste man ju tydligen. Mina kollegor har bara dratt av dem. Men
Det här är ju liksom en olja som löser upp det här tejpen då, så att det ska vara lite lättare att få bort dem, så man inte skadar den egna nageln, tänker jag. Vi drar väl igång och provar. Jag har lite saft här. Okej. Det var en, då är det bara 9 kvar. Jag gjorde 4 stycken och jag känner att jag har panik redan. Alltså de här tycker jag är alldeles för spetsiga och känns klumpiga. Så jag började klippa av de här. Och det blev väl ändå lite bättre, men det ser fan inte bra ut. Jag vet inte riktigt, jag får stress alltså. Och så börjar jag klippa och så tycker jag det ser ännu värre ut. Och nu funderar jag på om jag kan få av de här. De sitter fan hårt alltså. Jag känner bara att jag vill inte sätta på alla de här. Jävlar vad de sitter. Ja, det är ju i och för sig ett bra tecken. Alltså jag böjer hela nageln. Det är jävligt positivt. De satt hårt som satan. Dock ska man ju kunna återanvända dem. Då ska man nog inte dra av dem så här. För att den här blir ju helt tilltufsad. Men alltså jag känner bara att jag har inte riktigt tid och tålamod för det här precis just nu. Jag kommer behöva klippa och forma om dem. Och det får jag nog göra innan jag sätter på dem. Så jag är ledsen. Men vi fick ihop några stycken och nu ger jag upp. Nu vill jag äta mitt kvällsmål och sova. Imorgon ska jag tidigt som satan till gymmet. Köra min posering. Och sen ska jag spinna. Sen ska jag gymma. Sen ska jag jobba. Sen ska jag hem och sen ska jag iväg på kalas på kvällen. Ni hör ju, det är en hektisk dag och därav behöver jag ändå få relativ sömn. Just nu är jag här också 30 grader inne tror jag. Så jag hade behövt vädra lite. Jag har också ont i min rygg. Jag fick ont här i skulderbladet idag på jobbet. Jag bara kände hur det drog till här uppe i nacken. Vid ett tillfälle. Och det sitter, och när jag här sitter så här framåtlutat mot mitt låga soffbord så gör det inte saken bättre. Men jag får klippa till de här naglarna och fixa dem. Och så får vi göra ett nytt försök helt enkelt. Är det någon som har såna här som tycker att det är bra, borde jag köpa en annan form? Jag ska kika lite på hemsidan om det kan finnas något annat alternativ på. För de här såg så himla fina ut. Men de var faktiskt lite långa för min smak. Det kan i och för sig vara snyggt på tävling kanske, men inte idag. Nej.
Jag vet inte. Jag känner inte att det passar mig att ha så långa naglar. Jag går från 0 till 100 liksom. Så nej, nu kör vi den här stilen istället. Jag tackar för idag. Vi hörs och ses i nästa video. Puss och kram, ta hand om er.